Välkommen till ännu ett samtal där vi fokuserar på någon projekt, förstudie eller annan process som Smart Housing Småland har varit med och bidragit till. Jag är glad idag att ha med Stina Stenqvist från RISE som ska berätta lite grann om något som vi kallar för Local Chapter. Välkommen Stina! Hej, tack så mycket! Du, när du inte jobbar med det här projektet vi ska tala om, vad gör du annars på RISE? Jag jobbar i en enhet som heter Arkitektur och fysisk planering. Och där jobbar jag med olika projekt inom, oftast inom hållbarhet och stadsbyggnad. Spännande saker där det händer mycket just nu, så du har säkert mycket att göra där. Du, det här med European Bauhaus, första halvan eller i det vi ska tala om. Vad är det för något sammanhang som ju då kommer från EU? Vad sätter vi det för något sammanhang tycker du? Smart Housing har ju jobbat en hel del på senaste år med New European Bauhaus, och det hänger ju väldigt väl ihop med hur Smart Housing vill jobba. Att man vill jobba integrerat med den här, vi kallar den quadruple helix. Industri, universitet, akademi, civilsamhället och region eller kommun. Så att det passar väl in, så när det kom så har ju Smart Housing jobbat ganska aktivt i det. Och det som man säger också från EU:s håll är att man vill jobba integrerat med hur ska den här hållbara transformationen gå till, så att det inte bara är att vi räknar klimatpåverkan, utan man säger att det ska vara beautiful for eyes, minds and souls. Och det passar ju in här. Så det har vi velat jobba vidare med. Så därav det här mindre projektet som vi har gjort nu. Och vad blir då Local Chapter i kontexten New European Bauhaus? Så Local Chapter är ett sätt att få en mer spridning. New European Bauhaus och även EU i stort kan ju bli ganska så här ovanifrån perspektiv. Och Local Chapter är ett sätt att få det mer här underifrån perspektivet. Och då det man söker om att bli det, och det måste vara på en regional plats, helst en lokal plats. Den ska vara självorganiserad. Det ska vara en specifik plats då. Och den ska bidra till införandet av det här nya europeiska Bauhaus. Och man ska omsätta värderingen av principen i praktiken. Så är det satt. Och sen är det ganska nytt, så vi vet inte riktigt än hur det är tänkt att fungera. Det finns, vad jag vet, ett par i Europa och ett i Sverige än så länge. Spännande. Så ni är tidiga, lite pionjärer som i vissa avseenden, även Smart Housing Småland var i vissa delar också, var väldigt tidiga på vissa saker som senare blir en trend eller blir mer common så att säga. Ja, absolut. Så det är lite utforskande också. Spännande. Du, från de 10 åren som innovationsmiljön Smart Housing Småland har funnits och haft fokus då på planglas och träbyggande så att säga, vad tänker du man skulle kunna ta med sig in och lära eller återanvända från den perioden i Smart Housing? Men det jag har tittat på nu, speciellt senare, jag har tittat igenom dels lite större ansökningar som vi har gjort på Smart Housing, som Alive till exempel, som är en stor EU-ansökan inom NEB. Alltså New European Bauhaus, men sen också tittat igenom, vi har ju haft följeforskare och vi har haft massa sätt att försöka titta på hur fungerar det här sättet att jobba tillsammans, flera typer av organisationer i det här quadruple helix-sättet. Och så försöka översätta, så här, vad kan man lära sig då i Local Chapter, så i ett sånt här lokalt nätverk. Och man kan ju lära sig många saker. Det är som en sak som har varit viktig för, som man har sett i Smart Housing och som jag har lite utmaningar med, som man kan lära sig, att man behöver ha en gemensam vision. Det är lätt att man blir så engagerad och så springer någon före åt ett håll. Men alla behöver vara engagerade i nätverket, inte bara en viss organisation eller en viss typ av organisation, till exempel bara akademi eller bara näringslivet. Hur får man den här gemensamma visionen? Det behöver man jobba med, både grundläggande men också kontinuerligt, för det förändras, den här typen av nätverk förändras under gång. Och sen behöver man fundera, tror vi också, om man ska skapa Local Chapter generellt, att vem är det här till för? Det är ju ganska diffust när man jobbar så här. Så man behöver verkligen liksom se till så att det inte blir så här. Det är lätt att man tänker ur sin egen organisation. Och att man tittar, att man jobbar, något som vi har sett också i Smart Housing är att man behöver jobba med det regionala och lokala utvecklingsstrategier. Att det hänger ihop med strategierna egentligen hos alla organisationer. Ska ju jobba åt samma, som hittar strategin i sin organisation och sen den gemensamma strategin i det här Local Chapter. Det är väl ganska likt både för Smart Housing Småland och också för hur Local Chapter vi tänker att de skulle kunna jobba.
Ni är uppstarten i Smålandskontexten. Vilka aktörer är det som är drivande här nu i början och kan man anmäla intresse? Hur ser formandet ut? Det är just nu så i början när vi börjar bilda det så är det ju de organisationer som har någon koppling till New Europe Bauhaus från början. Och det finns en liten procedur från EU vilka man ska ta kontakt med. Och det har varit Smart House in Småland, RISE, Interior Cluster och sen Linnéuniversitetet. Så att det är vi som har satt igång den här. Och den är ju inte riktigt klar så vi får väl se vad som händer framöver. Vi är inte ens färdiga att bilda det riktigt än. Så jag vågar inte säga riktigt så mycket mer. Men under våren 24 så är förhoppningen att det ska kunna bli en formalisering och verksamheten ska kunna starta upp lite stilla då kanske. Ja, och det som är tanken från EU också är ju att man ska kunna få en det ska hända saker på praktiken på marken och då finns det eventuellt möjligt, eller det finns möjlighet antagligen att söka medel i som här Horizon utlysningarna som EU har som ofta innebär att man gör test på plats. Så att förhoppningsvis så kan man ju också, om man då har local chapter, också få en förtur till de här Horizon-utlysningarna och då kommer det också att hända saker på plats, att det finns bidrag på. För grunden så är det, som du sa tidigare, underifrån och upp, så att det är lokalt, regionalt som det ska vara så att säga, möte, samverkan och lokala och regionala strategier som kunna mötas och utvecklas tillsammans med de här perspektiven som New European Bauhaus ska främja. Är det lite så man skulle kunna säga också, eller? Ja, men precis. Och sen att det ska vara platsspecifikt. Det är ju lätt att EU-politik blir väldigt diffust och uppe i sig. Så det här är tänkt att det ska bli platsspecifikt. Så det är väl också så vid förhoppning att local chapter ska kunna jobba. Att man jobbar med kraften i det goda exemplet, vilket också var en del av den här Alive-ansökan. Så vi ser ju att man kommer att ha nytta av saker som har gjorts inom smart housing som man kommer kunna bygga vidare på. Jag är lite nyfiken där. Hur kan Local Chapter utveckla nätverksbyggande i den här Smålandskontexten? Det finns egentligen ju inga pengar i att få en Local Chapter. Det gör vi mer för att börja jobba mer tillsammans. Men för att kunna utveckla det så behöver vi ekonomiska medel. Och ett sätt att kunna få det är att man ska kunna få förtur i sina Horizon-ansökningar. Det finns redan några på gång faktiskt inom just från länet. Så vi hoppas att de faller ut och sen finns det möjlighet att söka fler. Så att då tror vi faktiskt att också vi ska kunna få till de här goda exemplen på platsen som kan bli en kraft i sig. Spännande. Får vi se vilka som formas och söker och vilka som får beviljade medel för att visa upp sig. Vad spännande. Finns det några andra utmaningar i den här resan? Du sa tidigare att det här är ett av utav de första local chapters i Sverige, men hur vill du beskriva utmaningarna för den här typen av arbete? Nej, men utmaningarna kommer nog att bli så här, hur får man ihop alla de här ganska diversa olika typer av organisationerna, men också en sak som är tydligare i New Europe Bauhaus och speciellt i local chapter, det är ju att man ska få med civilsamhället och användarna. Och där har vi liksom smart housing också skulle behöva koppla på ytterligare om vi hade fortsatt med smart housing med den här inriktningen. Så att det är en utmaning och det kan ju vara så himla många olika perspektiv och hur gör man det där på ett liksom sätt som gör att de inte bara i Sverige är vi bra på att ha samråd och sådär. Men det är inte alltid de får vara med i besluten. De behöver också få vara med i besluten så det blir en utmaning. Just det. Vad är det som händer framöver? Det är en process nu att bilda local chapter. Vad händer tror du? Ja, men nu finns det ett local chapter i Sverige. Förhoppningsvis har vi till då från Kronoberg här under våren någon gång. Det kommer att vara en NEB-festival i EU i Bryssel här om några veckor. Och de själva tror i EU att det är dags för er att lämna in snart för annars så kommer det komma in väldigt mycket ansökningar. Så förhoppningsvis när det kommer att ploppa upp fler så finns det också mer sätt att kunna kunskapsutbyte så mellan de här local chapterna. Så det blir spännande att se när det bildas och hur det här utvecklas sen när det börjar bli en hel del. För jag tror att det var 2 eller 3 i Europa hittills och det var bara en i Sverige. Så det blir spännande framöver. Jag hoppas att det blir ett sätt att få EU att få de här ganska övergripande målen om hållbarhet och klimatneutralitet att få komma ner på platsen, att alla känner ett ägandeskap i frågan. Och på tal om ägande, det är Linnéuniversitetet som har tagit en frontposition i det här att
få det på plats. Är det rätt uppfattat? Men som vi hoppas nu att det blir så. Vi är inte riktigt klara än. Men Linnéuniversitetet ser ut som de drar taktpinnen just nu i alla fall. Jag hoppas att det blir så. Spännande. Ja, men då får vi kontakta dem och se. Eller de hör av sig säkert och berättar att nu är vi på rull. Nu är det formaliserat och klart, så att säga. Vad spännande. Gå kvar här. Så det blir i så fall efter påsk någon gång. Vad bra. Du, är det något mer som du känner att det här borde vi nyansera, lägga till storyn om Local Chapter och Kronoberg och Småland? Nej, det vi försöker säga till alla som utifrån resan på Smart Housing är ju att Smart Housing har ju, det är en annan resa eftersom de inte har ekonomiska medlet. Det görs redan, säkert till mycket till stor del på grund av Smart Housing, ganska mycket som ligger i New European Bauhaus anda i. Så utnyttja det ni redan gör. Och sen vill man ju liksom lägga på ytterligare lager. Och en sak som man skulle kunna använda sig av mer är ju den här innovationsprocessen som Smart Housing har utvecklat. Hur får man fram de här projekten så att det inte bara blir möten? Då behöver det hända något. Då behöver man få medel till saker. Så det kommer vi komma lite korta. Jag tänkte att vi ska sammanfatta vad vi har lärt oss bland annat då runt hur man kan bilda sådana här kvadruppelnätverk och hur man kan jobba med innovationsprocessen i den här typen av nätverk i små korta utbildningar. Så då kommer vi komma ut på nätet inom en kort. Spännande. Så då kommer det mer kunskapsspridning från Smart Housing-miljön. Bra. Ja, lite mer tips från oss på Smart Housing om vad har vi lärt oss i den här 10-åriga resan. Så förhoppningsvis kan Local Chapter, som är en ganska lik organisation, få börja med lite förstart. Man behöver inte börja från början. Springande start. Ja, men vad bra. Stina, tack så mycket för att du var med och gav ytterligare ett exempel på processer, förstudier, verksamheter som Smart Housing Småland har varit med och stöttat och ända in i kaklet här när vi gjorde du och kollegorna gjorde de allra sista insatserna från Smart Housings sida. Tack för att du var med, Stina. Tack så mycket för att komma. Tack. Hej då.